fram tills nästa vecka så hoppas jag att du kan utveckla din taktkänsla. Takten. Den som var bra var jättebra. Var fanns valsen? Och den som var dålig? Vad då? Halvjättad, nonchalant och alltid för tråkigt som satan. Det var inget bra. Mm. Det är som en berg- och dalbana rakt ner genom hela grejen. Det är precis som när du pratar svenska. Det är fantastiskt, Tony, hur man kan gå från att se ut som After Dark's manager till att se ut att jobba i kassan på tax-free på Viking Line. Du ska nog inte bli förvånad om du kommer fram från publiken och vill beställa två drajer om en stund. Tony, du har ju lovat att du skulle bära kilt i finalen. Ja, vad fint. Titta! Jag visste att du skulle fråga, så jag har kalsonger på mig ikväll. Ja. Okej, men kväll är inte slut än. Jag kan se så här. Förlåt. Det där var inte förväntat. Det var väldigt roligt, väldigt spännande. Väldigt bra försök. Jag är jätteglad att du startat med en glas vin. Men nästa vecka, jag behöver den att överleva hur du dansar. Tony! Om Tony skulle vara ett vin, vad skulle han vara för vin? Ja, det blir nog i frågan om en, ett startvin som har stått för länge. Ja. Han har blivit vinäger. Så långt har jag gått. Tony Örving, vilken han? Jo, men han som är korkskadad. Exakt så är det. Tack juryn, tack så jättemycket. Bra jobbat, Tony. Jag var lite förvånad att Tony ville att jag skulle stänga mun. Nej, inga snuskkämt i programmet. Det går inte. Nej, jag skojar. Nu har du ju förstått min kväll. Ja, ja. Men du har din pojkvän som sitter. Han får vi ta skiten som vanligt sen. Ja, tack så mycket, Göran. Härligt. Patrik och Maria, bra jobbat. Tack sina. Kul att du fick den här, Marcus. Mm. Nej. Va? Jag fick den här, Tony. Jaha, fick du den på? Nu, Tony, vill vi se din idol. Ja, såklart. Jag har valt den personen som får mest skit i det här landet, men han är en superhjälte. Han har räddat landet. Han kliver upp för landet och får mycket skit överallt. Det är kungen. Okej, men vem är det du pratar om egentligen? Kungen. Förlåt. Jag kunde inte låta bli. Jag bett ut den här lite grann innan. Ja, det är den vill jag ha. Ja, det är honom, ja.